hallå, kan ni lyssna? Vad är det för jävla listor ni har skrivit? Jag har drygt att ni skriver vilka som ska åka ut på sociala medier. Oj, vad arg! Men vad har ni skrivit listor? Nej, ni kan bara se vad det är ni har gjort. Vi fick ju höra att ni har skrivit listor. Vad är det här för lista? Det kändes som att Elina och Matilda var lite negativa först. Vi är 9 stycken nu, så tror vi 2 åker. Sen när de insåg vad det var vi höll på med så joinade de den idén. Ja, det kan kanske vara logiskt. Men jag tänker mer så här. Tänk om någon åker ut på en dejt. Har ni tänkt på vilka som kanske ryker först? Vi tror ju, och någonstans kanske lite hoppas på att det är de 2 nya. Jag tror inte Karin är ett jättestort hot. Men jag ska inte säga för mycket. Ja, jag håller helt med. Ja, men precis. Jag vet inte hur Karin skulle reagera om hon får reda på att vi kanske tycker att hon borde åka ut. Jag tycker absolut inte att hon passar tillsammans med David. Jo, men jag tror, kommer inte hon hem med Rosedal, då är det hon som ryker. Det tror jag också. Jag tänker ju Davids bästa. Jag tror att Karin och David kommer att kyssas idag. För att det känns som att det inte är helt onormalt på dejterna. Vi tänker att de gör en musikvideo. Jag vet inte om de kommer komma varandra så nära. Men de skulle nog kanske äta middag också. Men jag har svårt att tänka att kommer... sitta och käka middag och bara... För du! Jag fast det gjorde de väl på sin första dejt? Ja, om hon talar sanning. Jag tror att de flesta tjejerna i huset har samma uppfattning som jag av Karin. Att hon inte kanske tror på allt hon säger.